multiplicerar upp trycken och förenkla. Vi kan börja med 2x då. Vi multiplicerar in till båda termer där. Så har vi 2x upp till 2 och därmed 8x. 2x multiplicerar med 4x. Sen nästa är ju 3. Där har vi därmed 3x och därmed 12. Så har vi 2x upp till 2 och därmed 11x och därmed 12. Nästa. Börjar med x till båda termer då. Så har vi 3x upp till 2. Så börjar med x och därmed tar vi 6 andra då. Därmed 18x. Så tar vi med 6. Så har vi 3x upp till 2. Och därmed 17x. Så tar vi med 6. Vi tar det C. Vi börjar med 2x. Till båda termer. Så har vi 4x upp till 2. Och därmed 6x. Sen vi har negativ 3. Kom ihåg att det är negativ 3. Som vi ska multiplicera in. Så har vi negativ 6x. Så tar vi med 9. Så den här är 0. Så har vi 4x upp till 2. Så tar vi med 9. Det här heter konjugat. Men det är för tidigt kanske för er lära termerna. Så har vi. Vi börjar med 2y. Så har vi 6y. Så tar vi med 2y upp till 2. Sen vi har negativ 1, kom ihåg det. Så har negativ 3 och därmed i. Så vi kan börja med negativ 2i upp till 2. Och därmed 7i, så tar med 3.